Teknikbranschen skriker efter ingenjörer och tekniker, särskilt kvinnliga sådana. Men av de som söker till ingenjörsprogram på högskola eller universitet är endast 25% tjejer. Femmegineering startades för att försöka ändra den siffran. Och genom att visa upp kvinnor som valt en teknisk utbildning och lyfta fram kvinnliga förebilder i branschen vill vi få fler tjejer att välja en teknisk utbildning. Femmegineering började som ett Expect a Better Tomorrow-initiativ. Men nu tar Sigma över och fortsätter arbetet med att få fler tjejer att välja tekniska utbildningar och på så sätt fler kvinnor till branschen. I en rapport från Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin står det att nästan 90% av barnen i årskurs 5 är intresserade av teknik. Men i högstadiet sjunker den siffran till 70% av killarna och under 40% av tjejerna. Siffran ser ju bra ut där ett tag, men vad händer sen? Och vad ska vi göra för att vi tjejer ska fortsätta vara intresserade av teknik? För att vi ska bli fler kvinnor i teknikbranschen så behöver vi se till att intresset för teknik håller i sig och att vi därför fortsätter synliggöra kvinnor i teknikbranschen. Representation är A och O. Det är sedan gammalt. Men vi behöver också berätta om alla olika saker man kan jobba med som ingenjör. Ingenjörer är ju problemlösare. Och problemlösare behövs överallt. Även om jag hoppas att det inte behövs när jag tagit examen, så behåller jag den här till mina tankar, idéer och mina framtida bidrag till Femmegineering.